Var går gränsen för otrohet? Det har kommit ett nytt begrepp som är så kallad mikrootrohet. Och då kan man tänka sig att det är ett litet, som man själv kanske tycker är ett oskyldigt sms, men som ens partner tycker är otrohet. Eller det kan ju vara den här typen där sociala medier har, tror jag, bidragit till att det går att ha kontakter utan att man tror att de syns. Mm. Vad tänker ni? Jag kan börja med den här. Esther Perel, parterapeuten i USA. Hon brukar hålla den mot kameran så kan man se den. Ja. Ja. Mm. Hela boken handlar ju om att gå vidare efter vad är otrohet. Och det är ju det alla har så olika definitioner. Och då är det två roliga exempel. Då är det ju först när en kille, en tjej kommer på sin kille att han sitter framför Skype. Och då tror hon först det är porrfilm. Men sen så ser hon att det är en riktig tjej där. Och då säger han att det är inte porrfilm, det är specialgjord porrfilm. Det är så roligt. Och sen så är det så roliga exempel som hon och hennes kollegor, de har gjort en lång lista med, så att säga att otrohet är ju då utomäktenskaplig sex. Men då börjar ju bortförklaringen, då är det ju oftast män då, som, fast nu ska man inte dra alla över en kam, men kanske flest män. Och då börjar bortförklaringarna om vad sex är. Och då är det så här jätteroligt, liksom. Jag visste inte vad hon hette, därför var det inte sex. Eller vi njöt inte av det, eller jag njöt inte, jag var full, apropå tidigare diskussionen. Och sen, vi var påklädda, en fot var på golvet. Ja, det är så här roligt, liksom. Så då är det inte ens sex, liksom. Men berätta vad hon också sa med de som söker hjälp och kommer till precis. Henne som har otrohet. Det kommer par, när par kommer till henne och verkligen vill ha hjälp, då säger hon då, grattis till ert andra äktenskap. Mm. Det är väldigt fint. Man får en chans till. Och om man jobbar igenom det så kanske man kommer... Precis, hon tror ju att det kan vara stärkande med otrohet. Men om vi talar om de här lite mer oskyldiga, ha en fot i golvet kanske, det är ju lite intressanta bortförklaringar. Men det här ett sms, vad går gränserna tror ni? För vad man, och hur mycket får man ha ett... Jag tänker också att hur mycket får man ha ett eget liv i sina tankar och sin fantasi? Det kan ju ingen komma in i egentligen. Nej. Man får ha hur mycket som helst i eget liv så länge det inte drabbar den andra parten. Jag kan ju inte gå och riva i en mobil. Det skulle jag aldrig falla mig in att göra. Men istället för tåflörten, den gamla tåflörten under bordet, hade ju en funktion att fylla en gång i tiden. Att man då kanske smsar någon där borta vid långbordet eller på ett mingel man går omkring. Jag har aldrig prövat det, men jag kan tänka mig att det piggar upp och det är en frihet man kan ge om den inte är oerhört sårande och den andra personen kommer på nu det. Nu sa du att ge, för att det kanske är så att man tar den där friheten själv. Ja, man tar friheten, men det är mycket sagt kanske av en som jag är ju verkligen ingen särskilt generös person när det gäller sånt. Men, och är ganska sträng mot mig själv också, men jag tycker ändå att så länge det inte påverkar den andra personen. Men just det där, så länge det inte påverkar, det är ju så lurigt. För det är så svårt att säga var börjar det påverka. Mm. För bara några sms kan det ju börja påverka lite. Att den där personen då... Men om du börjar upp... Men tekniken idag, det finns ju så många exempel som folk i min här har berättat. De har ju allt kopplat till tvn. Jag kan inte ens sätta på tvn hemma, men du vet, när någon då sätter på tvn så kommer hela allt på deras iPad upp på tv-skärmen och så kommer någons otrohet upp i dagen. Mm. Det är ju som en filmscen, men jag har fler kompisar som det har hänt för då. Att syns liksom, är det allt. Vad tänker du att det är ändå så att man kan märka om man är känslig som om man är en svartsjuk person? Precis. Att man kan upptäcka när andra är borta i tankarna? Ja, exakt. Eller har... Frågan är liksom var det börjar, att man liksom glider ut ifrån det förhållande man befinner sig. Ja. Men jag tycker också så svårt, för att det finns ju en sms-konversation och ett sätt att umgås i sociala medier som har liksom drag av... Det är något lite flörtigt och roligt. Med lite hjärtan. Som förstås är... Jag vet inte, jag ska inte kalla det för mikrootrohet heller. Jag känner att det blir väldigt vaga, därför att jag tycker det är så svårt att veta var gränsen går. Men jag tycker ofta att man själv vet ju, om man rannsakar sig själv så vet man att sådana kontakter där de börjar liksom gå lite för långt. Mm.
För det är ju så att, är det inte beroende på hur, hur relationen ser ut? En del är mycket generösare om det beror på att man inte bryr sig lika mycket om varandra eller om man är trygg i sig själv. Eller litar på det, det där är ju... Men någonting som hon skriver, SPRL, hon skriver ju också att det par inte gör, de gör inte upp någonting när de blir ihop. Nej, de borde liksom skriva nästan ett avtal. Och så jämför de med hyresavtalet. Sådär. Men man borde skriva, var går gränsen för dig och var går gränsen för vår relation? Mm. Vad får vi göra? Så gör ju ingen. Men fast jag kan... som är betraktad med som en, jag vet inte om ni hur ni är, jag är ganska svartsjuk. Mm. Och jag har ingen anledning, men jag är det liksom ändå. Och då känner jag mig väldigt ogenerös. Jag försöker jobba med det för att man begränsar ju liksom den andra personen väldigt mycket tycker jag. Så det har jag fått liksom resonera med mig själv om väldigt mycket. Och jag vet inte, du säger själv att du inte är särskilt generös. Med nej, just. Men jag är ju svartsjuk. Ja. Jag är ju en person som tycker att... vad sa du? Hela Skåne skulle... Ja, hela Skåne reagerar ju om jag kommer ner. Nej, men alltså jag verkligen skulle slå ihjäl varenda kärring i Skåne ibland. Nej, men alltså, nu skämtar jag. Hoppas jag att ni förstår. Vi skrattar ju. Ja. Ja. Men alltså, för jag är ju en sån person som tycker att om man... älskar en annan person och hur långt äktenskapet eller förhållandet än har varit så sysslar man inte med sånt tycker jag. Men jag kan ju inte förbjuda min partner att göra det. Mm. Jag kan ju bara säga att jag tar illa vid mig om jag kommer underfund med det. Va? Men jag tänker jag som skådespelare, det är ju båda skådespelare där utsätter man ju sig för känslor som är väldigt nära äkta känslor. Absolut, men det är inte många gånger. Jättesvårt. Nej, det är det inte. Nej. För att man har repeterat så länge. Och det kan vara någon enstaka gång man kan känna, men det får man ju slå bort. Mm. Det har jag. Ja, det var ju så vi möttes en gång. Vi möttes ju på scenen, helt enkelt. Men det har ju bara hänt för mig då. Så att, men jag har väldigt svårt för det, men jag får ju acceptera det om det är så. Men det är ju ett problem bland skådespelare, är inte det att det här är svårt att hålla ihop långa relationer? Jo, det är ju jättesvårt. Jag vet inte, det är väl bara några stycken som har klarat det. Men man har jobbat med känslor, men det är ju, och det är väl ofta på en arbetsplats kan jag tänka mig man träffar sin partner. Väl, det är inte ovanligt. Ja, jag träffade min man i en radiostudio. Ja, du ser. Men jag tänker också att det här, jag vet inte hur mycket det här att skriva ett kontrakt, hur mycket man skulle vilja prata om sådana här saker i början av en relation. Det vore säkert svårt. Det här med kontrakt, det är lite för formellt tycker jag, för min egen smak. Men man kan ju ändå liksom prata, jag tycker också under ett förhållandes gång så vet man var den andra personens gränser går, var ens egna gränser går. Eller hur? Det behöver inte vara stipulerat som ett kontrakt. Men jag själv är sån trogen sort. Ja, det är jag också. Så jag är verkligen, men däremot så älskar jag liksom att umgås med folk och tycker roligt med roliga sms och allt sånt där. Men i grunden så är jag... Men du är inte svartsjuk? Jo, det kan jag också vara. Mm. Det är en ful känsla skulle jag säga. Varför då? Men jag tycker det för mig själv. Det är en snålhet att vara det. Samtidigt kan man ju säga, som du säger, att man är rädd om den andra personen. Ja. Och det är därför man har de här känslorna. Jag tycker inte alls att den är... Jag tycker tvärtom att den är... Inte om det går överstyr. Nej. Men om den liksom är inom rimliga gränser. Man kanske har en anledning eller man ser något som sårar en. Så tycker jag att det... Jag tycker det, då talar man om. Det här är min man. Jag älskar honom, skit i honom. Rör honom då går du till den andra personen. Nej, jag går in i mig själv och säger detta. Du går till själv. Jag tänkte sån här drama. Så modig är jag inte. Nej, det gör jag inte. Utan jag går in i mig själv och säger till mig själv. Ja, men det är det. Man får resonera med sig själv. Ja, och skärp det nu och lugna ner och så vidare. Men jag tycker inte det är fult att vara det. Jag tycker du ska släppa det. För det är det inte. Men det är svårhanterbart. Ja, det är det. Men någonting obehagligt med hela med mikrootrohet, det förutsätter ju mobiler och appar, massa nya konstigheter. Men det farliga där är ju också att det blir ytterligare ett verktyg för män att kontrollera kvinnor. Det har ni ju sett, eller hur? Att det står ju till och med hur man ska göra, men jag har inte riktigt förstått. Hur man går in i en annans mobil? Nej, det står hur man ska göra för att skydda sig. Det är någonting man absolut måste stänga av.
Och det vet inte jag hur man gör. Jag kan visa dig sen. Ja, nej, men så att det är jätteobehagligt. Att för att den andra inte ska komma in i mobilen. Ja, för att de kan också se var man befinner sig hela tiden. Så det är ju så här maktigt typiskt. Men det är inte jag rädd för min man kan inte sköta en mobil. Så det är ju... Det gör jag nej, men vad tycker jag om man kommer in på den här viktiga frågan? Hur mycket ska den egna sfären få vara, så att säga, när man lever så där? Men den måste vara ganska stor. Ja, annars om man bara känner inte klara av det. Sen kan ju människor leva i öppna förhållanden och så, men om det är två personer som känner att men vi, för oss är trohet viktigt, då måste man kunna ha också en väldigt stor, mycket space runt omkring. Och lita på det, precis. För annars blir det ju det här kvävande, kontrollerandet det som blir outhärdligt. Alltså, är det någonting som kan göra att skapa otrohet i längden så tror jag är att om man känner sig för instängd och för bevakad. Men hur ofta lyckas det, de här paren som kommer? Nej, inte så ofta skriver hon ju. Hon skriver det? Ja. För men det är så svårt. Ja, det är tillitsknäck liksom. Tyvärr. Är det den som har blivit utsatt naturligtvis som bromsar? Det är för jättesvårt att komma över. Men däremot så menar ju hon att om man vill ha ett långt förhållande så tycker hon att man ska snegla på otroheten. Så här, folk vill ha kickar. Man ska liksom söka kickarna inom sitt eget förhållande. Mm. Man ska gå så långt man kan, fast det inte blir otrohet. Då tror hon att då göder man sitt förhållande. Mm. Man ska en fot utanför sängen. En fot utanför sängen, precis. För jag skrev ju en bok, Konsten att hålla ihop, och det var framförallt Lennart Lindgren, heter terapeuten, som har jobbat väldigt mycket med par. Men det här är svåra som finns. Men han sa att man måste då vara väldigt generös. Den som har varit otrogen måste stå ut med att den andra får bli fruktansvärt arg, sårad och få ut de här känslorna och få stå ut med det. Vad det nu innebär av skam och skuld och så. För annars så går det inte, för då ligger det där kvar. Utan man måste liksom ta ut de där starka känslorna. Men då kan man lyckas, och precis som hon säger, då kan det till och med bli ett bättre förhållande, för man lägger liksom... Men den öppenheten som ni pratar om, det tror jag är nyckeln till ett långt förhållande. Eller hur? Att det är väl det som alla frågar alltid, hur gör man för att ska hålla länge? Det är väl det, högt i tak. Att man tillåter varandra att ta både män och kvinnor som vänner och gå ut, att man inte misstänkliggör någonting omedelbart. Det är ju att ha en öppenhet. Men att sen tillåta sig att vara svartsjuk, det tycker jag att man ska få. Om man nu har anledning eller känner. Det kanske man inte ens har. Man har nej, det kanske man inte har, men man kan väl ändå få tillstå att jag är en människa och jag kan vara svartsjuk. Och man kan prata om det, så är ju spökena försvinner ju då direkt. Så här. De kommer ut i dagsljus. Spännande. Det är ett stort ämne. Tack för att ni kom. Tiden går så fort. Så mycket. Kommer det kanske en krönika? Kanske. Ganska. Vi har två krönikörer och en författare. Just det.